Vart en badvlogg. Vart det idag. Tjabba, tjena, hallå. Och välkommen till min kanal. Idag, gott folk, ska jag bada. För i år. Första doppet för i år har jag gjort. Och det är ganska skönt faktiskt. Nu ska jag ta hunden och se om hon vill bada också. Så nu ska vi ut och bada jag och wuffingen. Ska vi se här. Kom lillemor. Nu ska vi se här om hon vill bada. Här, kom gumman. Nu simmar jag. Här, kom. Åh, vad skönt gumman. Här. Nej. Här. Kom hit. Åh, ja gumman. Dyktig tjej. Åh, vad skönt. Åh, vad skönt lillemor. Har hunden badat också så... Nu ska jag bada till lite till här, så nu flyttar jag över kameran till flickvännen här så får hon filma lite. Bara... Hej! Daniels kompisar på YouTube. Kom, nu går vi ut igen, lillemor. Kom! Nu ser ni mig igen. Jag var med i parken. Kom här! Kom! Då ser ni lillemor bada där. Kom då! Nej, kom! Här! Lillemor, du är fjollig. Du är fjollig. Kom här. Lillemor vill... Så jag säger. Ja, jag har dig. Jag har dig, gumman. Ser du, kan du... Så, bra tjejen. Bravo, lillemor! Aj! Var det en brons? Ja. Hej! Hej! Hallå! Hon går och nosar på sanden. Jag måste... Och där är Dannes media. Ja, kör du! Sträng i vägen du! Och där uppe har vi Viktor. Han står med sin drönare. Kom här. Här kommer din mor. Jag badar inte. För att jag har ingen baddräkt med mig. Annars hade jag gjort det. Men min är hemma i Borlänge. Min baddräkt. Så att... Ja. Kom. Nej. Åh, nu fläktar det. Kom, Tjinge. Det blir lite vatten i. Ja. Här är ni Dannes media i egen hög person. Ja. AK Daniel Norberg. Ja, precis. Bra. Åh. Fick vatten i näsan. Ja. Bra, lillemor. Knäpp ett kort nu, Viktor. Ja. Vänta, ska jag komma lite närmare? Ja, kom lite närmare. Så. Ja. Vänta. 1, 2, 3. Tåk för alls. Ja, det har varit bra. Ja. Tumnager. Ja. Som det heter. Ja. Där ute är Viktors tränare och
Daniel. Det är skönt, Dan. Ja, det är skitskönt. Ja. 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 Det är så skönt. Jätteskönt. 28 grader. Klockan är 8 och det är 28 grader ute. Och den sol. 25 juli ja. 2019. Ja, precis. Så, i Mora. Nej, i Vommeskogarna. I Mora. Ja, Vommeskogarna. Hur går det? Like 90 degrees, it's making me hot, and he has the same effect on me. It's just something about the way that he's making me feel. My insides are out, I just wanna shout his name. My body's giving up on me, 'cause I don't know what to do with my fingertips. I wanna run up through his hair, but I'm trying not to stare. I get a little starstruck when I see him. I couldn't hate him even if I tried. Shaking from the urge of being with him. I act a little dumber when I try to get his number. I'm so nervous that I'm losing grip of myself. My body's giving up on me, 'cause I don't know what to do with my fingertips. I wanna run up through his hair, but don't stare. I get a little starstruck.
like 90 degrees. It's making me hot and he has the same effect on me. I act a little dumber when I try to get his number. I'm so nervous that I'm losing grip on myself. I get a little starstruck when I see. Som sagt, vi ska göra en till badvlogg här i helgen. Då ska ni få se, det är ett skitfint ställe som vi ska bada på. Det är klarblå vatten. Så det blir, och jag tror jag tar med mig då actionkameran så får ni se. Så kan jag bada med den, så får ni se från vattnet. Så jag tror att det får duga för idag. Så nu ska vi bara torka oss och sen ska vi åka hem. Sen ska jag redigera den här vloggen. Hem och äta. Ja, hem och äta ska vi också. Så att eventuellt så kanske det blir lite filmning när vi käkar. Vi får se. Men ni får ha det så bra så hörs vi nästa vlogg. Ciao! En sak. Glöm inte att tumma upp klippet. Prenumerera. Kommentera.
Och tryck i klockan så får ni nya notiser.